Det var veckan som kommer det. Nu åter till dagens händelser. Och idag så handlar det mycket om bärgningen av Costa Concordia. Och en av de som varit med att förbereda bärgningen av det här kryssningsfartyget är Fredrik Fleetwood som är ROV-pilot. Vilket betyder att man fjärrstyr små kamerautrustade undervattensfarkoster som den här som filmar oss just nu. Eller hur, Åsa? Den kallas för sjöuggla, hörde jag. Sjöuggla har man ju använt sen tidigare i Sverige, men vi väljer att kalla det för en ROV, Remotely Operated Vessel. Ja, det låter lite mer CSI-proffsigt, men jag tycker ändå sjöuggla är gulligare. 5-6 stycken av den här lär just nu simma runt Costa Concordia-vraket utanför den italienska kusten. Vad kan de göra? Generellt kan man väl säga att den här typen av ROV-er används för att gå in och titta på saker där det finns risk för människor att gå in, alltså dykare. Sen är det också väldigt mycket övervakning av dykarens arbete. Dykaren har en väldigt snäv bild när han ser, och då har också dykledningen en kamera på dykhjälmen, och då ser han egentligen bara vad dykaren har för händerna. Med den här utrustningen kan vi komma ut lite längre bak och sen få en lite mer överblick på arbetsområdet. Och det gör ju också att under vattnet så finns det ju, det blir ju konstigt med vinklar i och med att vattnet bryter. Och med den här då så kan man då titta från olika håll väldigt snabbt. Så att man är en stor hjälp åt dykledningen och snabbar upp arbetet. Jag måste bara fråga, när du säger risk för människor, vad är det för situationer du tänker på då? Det kan vara att man drar tunga saker på botten, stora kättingar. Om man nu tar bärgning av saker och ting så beroende på hur stort det är så är det olika storlekar på saker. Och det kan vara upp till 1000 tons tryck på saker som man drar. Då vill man inte vara nere med privatpersoner, utan då är det bättre att offra en sån här om någonting skulle gå snett. I Costa Concordia, då har man ju dragit kättingar runt fartygskroppen. En av de där kättingarna lär typ väga 800 kilo. Ja, det vill man inte få på foten. Och då kan man väl ha nytta av såna här och se att kättingen ramlar väl på plats? Absolut, absolut. Det underlättar ju väldigt mycket, och framförallt så har man ju inte dykarna i närheten. Costa Concordia bärgas idag om en knapp timme faktiskt, för att de började blev lite förskjutet på grund av dåligt väder. En sån operation som man gör idag, hur riskabelt är det egentligen? Det är ändå människor också inblandade i att se till att det här funkar. Generellt så kan man säga att det är en haveriplats. Det finns saker som är på väg att trilla ner. Du har bord och stolar, solsängar som ligger alltså på däck. Och när du har dykare under vattnet, det kommer ner kranar med tunga lyft. Du håller på och svetsar på ovansidan. Det är en farlig miljö om man inte ser upp. Man måste följa upp allting extremt noga och koppla allting. Och i de farligaste situationerna så väl, då tar man inte ner dykarna helt enkelt. Jag vet att du inte får berätta allting om vad som har hänt på Costa Concordia för vissa tystnadspliktsskäl. Men kan du berätta hur det kändes att se den här olycksplatsen genom kameran? Första gången jag kom ner, det var i maj, mitten på maj. Och då vet jag, då stod jag på en pråm mellan Costa Concordia och det här berget som väldigt många människor tog sig till. Det är ungefär 50 meter emellan. Då vet jag att då stod jag där och blev otroligt emotionell, för det var en katastrofplats. Man ser resväskor, man ser skor, man ser sängkläder, man ser hur det här har lämnats i panik. Så det blir ju en väldigt märklig känsla, samtidigt som det också är en arbetsplats för över 500 personer. Och de här var ju nere och undersökte vraket då, och du satt och tittade på vad de visade. Hur var det att sitta där och i princip åka genom vraket nere i havsmörkret? Jag kom in ganska sent i processen. Jag kom in när man har varit igång ett tag, och det är ingen räddning, det är inga eftersök eller någonting, utan det handlar mer om konstruktion och få henne på rätt köl. Men man har ändå varit inne i henne ett par gånger, och det är läskigt samtidigt. Man tror att det ligger kvar två kroppar där inne till exempel. Ja. Så vad har du sett liksom då när du navigerat? Hur mycket ser man med en sån här under vattnet? Där nere så är det ju ungefär 35-40 meters sikt när det är som bäst. Så man ser rätt bra då? Man ser väldigt, väldigt bra. Inne ombord så det kan jag ju inte... Jag vill helst inte prata om de sakerna, men vi har inte sett någonting med människor eller någonting sånt då. Så här ser vi bilder inte från Costa Concordia, utan det här är liksom från andra ställen där den här har varit nere. Precis. Där ser man ju då hur,
hur man navigerar in. Man har en kabel efter som är kopplad då till den här skärmen som vi har sett i sändning. Man tar sig fram väldigt, i och med att den är så liten och väger så lite, så tar man sig fram i väldigt trånga utrymmen. Och väldigt lätt att köra och navigera med också. Kommer man in och man trasslar in sig, så följer man bara kabeln ut igen. Så du kommer åt på platser där människan inte kommer åt. Fredrik Flitwood, det behövs när man ska få Costa Concordia på rätt köl, jag har förstått. 5-6 stycken av de här jobbar där just nu. Tack för att du kom hit, Fredrik Flitwood. Tack, vi ska gå vidare faktiskt. Jag ska säga också att på svt.se kan man följa Costa Concordia-bärgningen om man är intresserad. Mm. Strax blir det Måns Möller som vi ser där. Och sen ska vi se om vi kan få in vår sockerbagare också. Ska vi kalla den här kamera U? Kamera U som är under vatten. Det står lite vattenglas här, men det är lugnt. Den här är vattentät.